Have you told her? No, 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 no. Ambulanskan på Nathanten.
tryck dem ett snäpp till åt höger. 32-24-30 på plats, direktör Henrik. 32-24-30 på plats. Han krockar med någon bil. 32-24-30 också på plats. 32-24-30 också på plats. 32-91-10 och 3-0, kom. Men ambulansen måste komma förbi. Ja. Du, han drog i bommen. Han drog i bommen. Jaha. Där har han. Men står vi inte vägen på ambulansen? Ja, du får håll till vänster.